tacky som vi inte behöver. Men va? Han äter på va? Jag äter äpple och sen äter jag på bomb. Okej, äpple får man äta. Det är typ lika mycket kalorier som man gör som är lika mycket. När man tuggar det tydligen. Det är det. Är det så? Jag åt hamburgare igår. Usch! Smack! Kan du suga innan eller? Tyst om dina burgare. Oj förlåt. Jag är inte menig om att vara men vi ska hinna två jävla instanser idag. Oj, ta han! Sug i! Tack för lov. Jag missar min trap. Tar du älgen bänen? Riktig saftig hamburgare. Ja, det blir ännu, det blir en halvtimme extra på gymmen. Alltså jag står inte sin nä... Vet du det, han kommer överleva. Jag förstår inte. Oj. Nej, inte jag heller. Det viktiga var att jag och bäran överlevde. Ta den här direkt, oj! Jättebra. Tanken är mer damage än vad det är. Jo, men jag kan inte göra skada. Men vi är ju mycket DPS bossarna, eller? Nej. Nej, vi gör ingenting, vi är sämst. Ja. På bossarna, där hoppar vi ut av självmord. Jag satt en skall. Mm. Hallå? Jag satt den. Åh jävlar vad arsligt kall du var. Är det sant? Ja, ta på det. Du, kom in här. Det är en stunna, kan du suga in den här killen in. Eller? Han springer nu. Stunna. Jag är inte. Nu kommer det kaos! Banner. Bra. Va? Bra jobbat. Tack. Nej, Annika, gå och lägg dig. Men vadå? Ge mig! Att du går därifrån då också. Han är typ inte ens kvar i rummet vi jobbar. Döda mana break, ja. Banner. Varför dödar ni inte skall? Gå inte vidare nu! Men stanna! Tack. Kan du gå vidare? Banner. Sen han. Bro. Ta nästa boy. Jättebra. Kolla på den, han får väldigt överraskning när han går till... Bra, 2, 1, 2. Stannar. Det kommer kossa springande. Vi tar på det. Lugna puppet. Nej. Flytta på det. Men... Du spånade på att flytta på det, hallå. Det är ingen, kör. Eva. Mamma. Jag hoppade av kant i spel. Alla mina kompisar hatar mig. Nej, jag har så mycket skit jag kan göra när jag ligger i samma skit som ni. Jag har inte gjort någon skit. Jag kan fan gräva ner mig inne. Du tror att jag är för bra på detta? Till höger. Men alltså... Hallå, vad gör var sep där uppe? Vadå jag? Ja, men du kan väl göra något? Snälla. Du står ju bara var still, du är inte här. Här. Du sitter ju bara. Ja. Mm! Gå upp! Nu står du som ett jävla CP, gå upp! Nej men jag dodgear inte. Det hjälper in, Morin! Nej, okej. Nu är alla så elaka, jag gillar mina andra kompisar bättre. Men jag säger bara att hjälp! Jag har massa andra kompisar. So savage! Ni är de sekundära. Morin är min kompis, lite jobb ibland. Är det jag som är jobbig? Är det någon som tänker klicka nu eller? Jo, jag är klickan. Med på noterna. Är du fortfarande här på bossen eller? Ja. Jag har ingen DPS. Nej. Det är inga CDs. Nu ska någon följa med mig ner här. Ja, jag följer med. Då går vi. Jag tar höger. Det är inte mina barn. Mina kycklingar. Min son.
Imponerar på mig lika mycket som du gjorde förut. Bom, tror du av kanten igen, eller? Han imponerar på mig, så. Det är fan underbart, så jag blir fan tårar. Var tog du vägen? Ramlade ni för kanten igen? Det var en som inte var tagen, så jag tog den. Kul att se. Ja, det är jävlar, någon slängdes genom väggen, vad fan här? Pulla nästa pack och det var Morin som pullade, så jag kommer. Ja, men vadå? Får jag flyga in i en vägg? Var du inte förvånad över det sist med? Jag har aldrig gjort det förut. Förlåt. Nu dödar vi det här, sen dricker jag så tänkligt. Okej. Matta behöver en sup, han är trött. Alltså snälla, måste du vara så fräsch? Ja. Han väger upp för det. Ja. Ingen är glad än Morin att Gertz kom in. Ja, typ. Jag bryr inte han, det är ni som är elaka. Det är ni som har fått mig på till. Jag tar skall, hörru. Hej då. Hörru. Ja! Jag behöver inte svara på allt. Jo. Jo, men jag blir fan orolig, alltså du... Nej, Emil. Nej. Jag gör så bäst, haha! Asså... Jag knockar tillbaka! Han går ju fan ju sant! Nej, det gjorde han inte. Oj då. Han är inte så lite hot. What the fuck? Det här måste bli våran video, okej? Okay? Riktigt. Va? Händer? Emil springer på datorn. Är du inte ens vid datorn när vi sitter och kör? Va? Jo, nej, han är ju bara AFK. Han springer från fucking köket och grejer. Nej, jag var tvungen att säga godnatt till min syster. Det är sista gången jag kommer bo med henne i hela mitt liv. Va? Ska du flytta imorgon eller? Ingen fara, du kommer snart flytta hem igen. Nej, men hon ska... Hon ska bort i 2 veckor. När hon kommer hem så är jag inte här. Nej, jag känner igen det där, Gats. Fy fan, vad hemskt. Nej, nu ska vi inte ha... Hallå? Vad händer? Nej, mova bort dem, det var bra, ja. Fan, händer? Bra, Jo! Så du bra, Johan? Jag sa det var bra jobbat, försökte jag säga. Ja, det är bra, Johan. Jag gjorde det inte, men bra. Men fan var det där? Vem ska ha kuk? Det är admin på servern, så jag... Jag måste kolla vem det var. Det var Anton. Anton, det vem? Jaha. Jaha, det var inte jag som var flyttad, alltså. Nej. Så. Du har för fan hört oss hela tiden. Men jag hörde bara, blablabla. Prata med Gatch, vem pratar han med? Ja. Ta den här bomen, jag minns... Jag fattar inte, hur kom han hit? Tror han flytta? Jo. Jag fick ju panik. Han föddes kanske här. Kanske föddes i den här kanalen. Det tror inte jag om, att man kan inte födas i en big kanal. Jag har slut på mana. Man föds. Jag dör inte bossen för. Vad sa du, Emil? Va? Man föds ur en kanal. Ja, jo. Om man inte blir uppskärd. Uppskuren. Fan, nu är det pör. Jag har typ en månad. Ur en kanyl. Ur en kanyl? Fast är det där man börjat ibland, eller? Gör man inte det? Jo. Det är sån där fake. När de sprutar in saker i ägg. Fake unge. Fakta vi oss. Kolla, det här kommer bli asnyggt, kolla. Mm, alla blir stunnade när direkt kommer in på dörren. Oh yeah. Upp det var jag, din stund, om du ser din grej ligger fortfarande kvar. Den ligger kvar så länge den stummer stundar, oj. Billy? Ja, jag är på väg. Jag är ju Hunter, det känns efter att vara här inne och veva. Det ska vara Billy när jag stäcker mot dig, det är bara att du vänjer. Ja, ser ut som jag ska vara Hunter, eller? Nej, jag ska nog inte spela Bob. Jag ska spela, ska jag ge bort den med pengar först. Vem vill ha? Tack, ge mig. Jag vill ha hälften. Jag vill inte ha de där smutsiga pengarna. Jag vill ha smutsiga pengarna. Förstår ni hur mycket ingen... goblin dick han har... Ja, hallå, hallå. Förstår ni vad det är med om det här? Ja, exakt. Hur länge det är? Jättebra att vara Mili. Det är munken nu som han sa. Få inte i det här. Nu kommer han också. Jättebra. Oj. Jag båt, jag kunde inte interrupta när jag fick panik. Jag klickar på alla totems jag ägde. Mina fingrar gick ju så långt, jag kan ju inte ta det inte.
Nu gör det ont. Ja, kan du ställa dig någonstans så jag kan faktiskt barrage eller? Du ska inte använda den spellen någonsin i ditt liv. Kommer ni ihåg nu att vi ska pulla där uppe nu, så vi gör inte det till en jävla vana. Jag kommer ihåg. Just det, Bernt. Jag kommer ihåg det, jag hatar jag skit. Jag ska binda bort Ghostwolf när vi kommer till sista boss. Alltså, du har ju till mitt körkort, det går ju lego. Ja, det är skitfort alltså. Det är, du ska se när man drar på Ghostwolf. Man blir som en jävla... Ghostwolf. Ghostwolf. Nej, Morin tar inte bort, jag tar bort båda. Jag har tagit bort, jag ser det på en. Nej, du snackar skit. Ja, men ska du ha en smäll, eller? Jag tog bort. Jag tog bort minst en. Minst. Jag kanske bort båda, men vet jag ingen aning vad du gör. Det blir perfekt, gå höger sida. Bing, ta speed. Vad vi är kombat med. Åh, herregud. Inget. Bing. Jättebra, sparar vi 2 minuter nu. Säkert. Ja, minst. Vi hade 9 minuter efter den här bossen sist, va? Eller när han var på typ 10%. Ja, typ. Mm. Bara för att Emil ville verkligen vara säker på mobcounten. Ja. Vi fick 10 över, men alltså, man måste vara säker. Nu kommer det fattas mobs ut. Oh. Better safe than sorry, liksom. Is it too late now to say sorry? Jag kan inte ojämma, jag har inte min tillfärg. Jag försöker blinka på kartan. Den kommer springa upp till höger, men okej? Okay? Done! Jag kan. Ja. Done! Ja. Done! Vad händer? Hund. Mina runor kommer. Den här hund. Är det fel späck, eller? Nej. Hund. Åh, stå inte framför. Och inte är hund. Jo! Hunden har rabies. Ja, måste jag inte stoppa in fingrarna. Men han såg mysig ut. Det är som att säga köttkorn som bara... Jävlar, har de också rabies? Det låter som att stoppa in ett vipen hund. Det är sådär min katt kommer låta första dagen kommer dit. Kommer bara... Vänta, va? Ska en katt? De är stund om ett stund. För seg. De där är jag. Ja, så ja. Det räddar vi. Ja. Ska du ha en katt, ja, Robin? Ja. Vad heter den? Skit i det, vi tar det sen. Heta. Bob. Bob. Okay. Men kan... Var det en sov? Sov. Okej. Okay. Ja, det får vara tills Robin kan heta. Han sov ju skit. Grabbar, jag ligger bakom och är död. Stunna, 3, 2, 1. Va? Hallå? Vad hände till här? Ska vi kolla sen? Fan, mitt pet. Fan, jag tyckte på varenda... Det betyder inget, men så att vi vet inte allt. Jo, men det är rätt. Man ska döda han först. Jag kommer dö. No. Jag blir shitslammad som fan. Jag är froze. Jag säger det. Jag kommer dö. Har du rank? Nej. Whoop. Ta den där. Alltså, det är något som är sjukt skumt här. Ja, det är så när man är hög. Shit, det är bass nu. Nu är det draken. Oh my god, jag gick inte döda. Tyck in för att döda. Going in for the kill. Fucking luften. Are you kidding me? Jag borde ha lärt mig vid det här lagret att det här funkar inte. Faktar vi oss för saker? Jag slår han på mig för? Hallå? Hallå! Han drömde till men han åkte förbi. Jag blir alltid lika rädd för det. Varför gör man det? Lever han längre än 2? Han lever ju då. Han har 70% HP. Va? Jag tycker det är den bästa tanken jag har mött. Han bara tåntar som vanligt. Är det noppen kan? Ser du att du tåntar? Ja, han är sjuk. Oh my god, so many times this motherfucker have tåntar, alltså det är... Underbart. I love you, man. Ja, bossar är ju sämst. Kan jag bara alltid slåss mot trash, eller? Ja, vadå då? Bossar går så långsamt. Jo, sätter jag liksom fucking 14k DPS. Ja, men jag kan inte göra DPS för single target. Vad fan gör du DPS då? 3 targets har jag till dig. Robin, kan vi följa ihop bossarna? Det enda Monks
ha oh till nu för tiden, det är AOE typ. Ja, det gör ju fan ingen damage på. Jo, men jag måste ju tydligen ta flaggor och grejer, så jag får inte slå på det jag ska. Ta dem jag ska kan spela. Ja, du, det har funnits, jag har haft, vi har kört typ 7 instanser där man bara ska göra AOE. En utav dem där vi har kört med flaggor. Du har inte gjort någon damage i någon utav dem. Jag har gjort damage på allt. Alltså, nu vet inte jag dö här bara för det. Alla jag tror Robin är jätte. What are you doing? Shit. Kallar jag för Alex. Jag förstår fortfarande inte varför jag spelar den här klassen efter så här många år, men det är kul tydligen. Så här många år. Och inte Cliftex fram till mod. Mop. Mitten av mop. Dör inte alltså, du? Han körde i Siriform här på... Eller du körde inte, inte Garrus. Nej! Jag tryckte precis! Jag bara chansade och så... Åh, oh, man. Chans inte rappen. Nej, jag chansade inte... Alltså... Jag skulle lägga min totem, du vet. Jaha. Grounding. Och jag skulle precis lägga den, men det vart globals när, för jag tryckte på en annan grej innan. Så att, oh, man! Jag hade ju det där löst, alltså. Jag hade bara skrikit och jublat och sett mig när jag hoppade av kanten nästan. Då hade jag sagt det är okej. Okay. Kom igen, njuka spellcards först. Min stund lägger. Jag tar dem tillbaka. Jag lägger stund om två, ett stund. Fuck, vi måste få dö på dem. Det är fyra. Nej. Det här är inte bra. Det är spell. Stannar. Jag har lagt upp tremor nu i fall. Jävla kossan alltså. Stöj. Nej. Åh Jesus Kristus. Kolla grepp, jag lär mig på knapparna nu. Ja, det antar jag. Holy shit. Ja. Oh my god. 90k i huvudet fick jag. Fick du? Är du redo för nästa eller? Det var 90 cm ja, den här 6-1 med ner, så kör nu. Och one shot combo, boom! Så där, det var ju asmycket damage. Såg du det? 250k dips gjorde jag. Han kommer inte klappa mig. Asså. Han vill att du ska smaka på ett klubba. 90 cm stopp. Men jag får bajs i huvudet. Nej, 90 cm eller? Alltså, det är små. 90 cm bajs i huvudet, jävlar. Det vill jag fan inte ha, alltså. Är vi klara med det här packet snart, eller? Det är ju Robin Korv. Kör, kör, gå och gå. Det var inte Robin som gick på toa och DC från Bob. Jo. Han satt så länge. Han sa typ 40 minuter. Han blir inaktiv, han superscriptade gick ju fan ut. Där han, du och jag sitter exakt lika länge. Vi potta nu, annars kommer ni inte in och potta. Får ni se det här kommer ni inte kunna potta. Okej, tack. Jag är pottat du. Har du CD? Nej, den tickar av. Bra. Den kommer du lägga klägg på. Kan vi ska vänta efter den här bossen så att jag inte har stacks. Eller så att ingen har stacks. Kom hit ett laget. Vad jävla kukas. Nej. Japp. Det är så sjukt. Da. Jävlar, det är på stock här. Jag vet inte vad heller. Welcome to the stock market, how can I help you? Vart ska han bräffa nu då? Han inte buggar ur som en jävla kines. Oh my god, den är så läskig. Nej. Jag har inte två i rad som att jag har käkat tre. Okej, du får faktiskt bara två. Du kan inte stoppa jantan här så jag vet inte. Eller ja, vi kan ju testa. Fuck that, jag har gjort det en...
Fett läskigt att han är åt det här hållet. Men jag var tvungen att gå på. Jag är lite rädd. Ja, jag ska säga då. Ja. Vi kommer behöva vänta typ 15 sekunder. God natt. Jag tar nu innan du får en ny stack. Ja, så 8 sekunder. God natt. Torrpott alltså. Ja, ja. Alla, jag är bara rädd att någon säger oj, jag har ingen i min spot och så har vi sprungit till andra sidan. Ja, men nu för jag kolla. Ska vi förbi dem här med? Nej, jag tror inte det kommer eller. Swing bara så långt. Okay. Nej, men tänk att stoppa den där gruppen, då kommer det bli jättetråkigt. Kör, ta dem bara. Sätt en skall. Måste ju komma perfekt när det ska gå. Vi har tid. Nej! Två minuter extra. Jag vet inte, Bon kanske hoppar av igen. Jag är suicide-benägen. Suicide-benägen. Självmord till dig. Satan var enkelt. Tror ni jag kan aggra bossen härifrån? Aggra inte bossen. Ja, men det var ju lite svårare. Det är inte challenge mode då. Kör en hel challenge mode pack på. Då är det inte challenging mode. Mentally challenge. Så vi har en och en halv minut extra. 120. Ni kan köra. Yeah. Kör. Den här var typ den lättaste vi har kört. Lugn, det är nu bra. Det är fortfarande lava här ute till höger, vänster, rakt fram. Det finns ju fyra kant. Nej, jag tar inte Ghost Kill, jag skiter i. Jag har tåntat, jag tror inte på det. Du är på lite tilt, självförtroende lite rubbat tror jag. Eller? Lite kanske. Jag har varit lite nervös. Alltså, jag är rädd att jag ska göra det igen, alltså, av misstag. Alltså. Jag undrar om jag kan hoppa ut och disengage in. Drakar in. Håll i hatten, fan. De var immuna mot. Åh, herregud. Kan vi gå ner i högerhörnet här? Alla putt för det. Jag vill inte ha er här. Nej, jag vill inte vara med när mobben putsas. Pushas? Nej, de får putsas, inte pushas. Det är ju monster. Det är ju monster. Oj, oj, nu kommer klubbarna. Den här monster, han putsar sig. Han putsar sig lite. Eld? Oj. Det här grillades hela miljön. Nej, det är fan inte över den. Det är inte över förrän det är över. Inte jag över, käkar. Man kommer över ån som de säger. Akta här. Tänk att DPS är den här fasen. Nej, det kan du glömma. Vi har 1 minut och 47 sekunder på oss. Bom, håll dig i skinnet bara. Det är okej om du hoppar av nu, Bom. Nej, jag tänkte göra det när det var typ såhär 5-10 eller 2% kvar. 5-10 eller 2. Jag börjar bli nervös alltså. Nej, jag står här borta och överlever. Andra får gå dö. Hur mycket tid har vi kvar då? Vi hinner så. Tror du det? Oh, 1 minut kvar, bara vänta, grabbar, hinner vi? Han går hämta vapen! Då går vi till bladmål. Vi hinner bladmål, vi tar one shot här. Skjut mig i ansiktet, jag orkar inte. Vi är klara innan halv. Summa mig. Ja, var ska man? Ta Gersons. Eller vart fan ligger bladmål? Crossfire Ridge. Ja, just det.